Vi ska få möta Thomas Björkman, boråsare, vilket ju passar väldigt bra, som börjar med sin bana inom finans- och fastighetsbranschen för att nu med stolthet kunna bära epitetet social serieentreprenör, men även filosof, författare till böcker som till exempel The Market Myth och Världen vi skapar. Thomas har grundat flera företag och organisationer som du kommer berätta om. Och utgångspunkten idag, det är främst som du verkar från idag, är stiftelsen Ekskäret, som under årens lopp fått flera intressanta förgreningar. Thomas vill idag inspirera oss och han vill utmana oss till ett mindshift. Så vi är alla redo nu, Thomas, att få kliva in i din värld. Varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack för att jag får vara här och prata på Sveriges innovationsriksdag. Och extra roligt är det att vara här i Borås, för det här är min födelsestad. Jag föddes här 1958. Bodde mina första år här och kom sen tillbaka som tonåring och bodde då på Hässleholmen här i Borås, som ju idag är ett område fullt av utmaningar, samhällsutmaningar. Och jag ska prata lite grann både om teknikinnovation, miljöinnovation, men också samhällsinnovation. Så. När man pratar om innovation så tänker de allra flesta fortfarande teknikinnovation. Den här kurvan med en allt accelererande teknologisk innovation är ofta det som är identiskt för många med just innovation. Men innovation är idag så mycket mer. Innovation idag står för allt det som skapar välmående och välstånd i vårt samhälle. Och idag så är det kanske ännu mer en teknologisk innovation, miljöinnovation eller samhällsinnovation. Den här innovationen går ju otroligt snabbt. Den går exponentiellt snabbt idag. Och våra hjärnor är egentligen inte gjorda för att tänka i exponentiella termer. Och det är en av de saker som ställer till problem för oss idag, inte minst miljöproblem. Om jag tar 30 steg härifrån, linjärt, och vår hjärna är mest utvecklad för att tänka linjärt. Om jag tar 30 steg så här, så kommer jag antagligen ungefär till slutet av rummet. Men om jag istället skulle ta 30 steg exponentiellt, så att jag först tar ett steg, sen tar två, sen tar jag fyra, sen tar jag åtta, sen tar jag 16, sen tar jag 32. Ja, efter 10 sådana steg så är jag fortfarande kvar i det här kvarteret. Men efter 30 sådana steg har jag nått månen. Så någonting händer ju där i en exponentiell kurva när vi har kommit en bit. Och det är precis det vi ser här. Och det är där vi lever idag. Vi lever i en otroligt snabb teknologisk utveckling. Vi tar bara en minut och funderar på hur många totalt olika världar. Och när jag säger totalt olika, då menar jag verkligen totalt olika världar. Har ni levt i? Hur många totalt olika världar har ni levt i? Tänk före och efter internet eller före och efter mobiltelefon eller kanske till och med före tv. Ta 30 sekunder bara och prata med er granne och se hur många världar ni kommer fram till. Och sen kommer vi ha en handuppräckning. 30 sekunder.
Ja, hörni. Ja, hörni. Det var mycket energi i den frågan, känner jag. Det var mycket energi i den frågan. Så, då kommer frågan här nu då. Hur många av er tycker att ni bara har levt i en värld? Levt i samma värld hela tiden? Hand upp. Ja. Två stycken. Okej. Hur många har levt åtminstone genom ett totalt teknologiskede? Skifte, har levt i två totalt olika världar. Ja, var några fler. Några fler. Tre olika världar då. Ja. Och fyra. Ja. Fem. Ja, nu går jag inte vidare. Det beror ju på hur mycket man menar med en totalt olika värld. Men det vi ser i alla fall, det är ju att det är inte bara tekniken som ackumulerar, utan helt plötsligt så skiftar hela våra världar. Och hela våra samhällen ändrar sig, och det sättet som vi interagerar med varandra och det sättet vi utformar våra samhällen skiftar också. Men problemet här lite grann är att samhällsutveckling och miljöutveckling, det går inte lika snabbt som teknikutveckling. Och när de här inte riktigt går i takt, då får vi problem. Och det kommer vi att återkomma till. Först vill jag bara säga några ord om mig själv. Så jag är född här i Borås 1958. Pluggade ursprungligen matematik och fysik. Och har sedan startat ett 20-tal olika företag i olika branscher. Det är IT, det är fastigheter, det är bank och finans. Startade en fondkommissionär i Sverige i början på 90-talet. 90-talet då gick aktiemarknaden bara upp, så det var lätt att göra kunderna nöjda. Startade en liknande verksamhet nere i Schweiz 96 och sålde både min svenska och min schweiziska verksamhet till Schweiz fjärde största bankgrupp EFG år 2000. Fick förbinda mig att vara kvar i banken som styrelseordförande i Sverige och sitta med i styrelsen i Schweiz till 2006. Men när det kontraktet gick ut så var jag väldigt glad att kunna lämna finansvärlden och hade tidigare lämnat IT och fastigheter. Och ägnade sedan ett par år med att fundera på vad ska jag nu använda min entreprenöriella energi till. Och kom då fram till att jag ville starta en stiftelse i Sverige. Och år 2008 så drog jag igång stiftelsen Ekskäret. Stiftelsen Ekskäret har en ö ute i Stockholms skärgård som heter just Ekskäret. Och vad vi försöker göra där, det är att vi försöker titta på kopplingen mellan vår personliga inre utveckling och samhällsförändringen. Hur kan vi, både som vanliga medborgare, men framförallt kanske som innovatörer och entreprenörer, klara av att hålla den komplexitet som den här snabba teknikutvecklingen innebär? Och hur kan vi orka med och bidra? Hur kan vi se mening? Hur kan vi se mönster? Hur kan vi vara med och bidra? På somrarna ute på Ekskäret så har vi ungdomsläger. Man skulle kunna kalla det för konfirmationsläger, icke-religiösa konfirmationsläger. Och på resten av året så har vi tankesmedier, vi har konferenser men också kurser för personlig utveckling för vuxna. Förutom ön, som vi säger, fungerar lite grann som en inkubator. Det är en miljö som är speciellt konstruerad för att hålla mänskligt växande. Så förutom att vi har gjort det här ute på ön så har vi en coworking space i centrala Stockholm som vi också kallar då för en DDO, en Deliberately Developmental Space, DDS. Vi har en co-living space i centrala Stockholm där vi har ett 50-tal mest samhällsentreprenörer eller teknologientreprenörer, faktiskt teknikentreprenörer, som bor tillsammans på ett mycket miljövänligt och ytsnålt sätt där vi försöker cirkulera, använda så lite privata ytor som möjligt, ha så mycket gemensamma ytor som möjligt och sen cirkulera så mycket som möjligt utav allt vad vi använder. Vi har klädpool, vi har cykelpool och vi har bilpool. Jag har skrivit tre böcker
den första Market Myth, där jag sammanfattar en del av de erfarenheter som jag gjorde under mina 20 år som investment banker. Jag har skrivit en bok som heter The Nordic Secret, som handlar om hur vi i Norden lyckades göra övergången ifrån att vara kanske Europas fattigaste jordbruksländer i slutet på 1800-talet. Ni kanske kommer ihåg att 1860-talet, 70-talet, 80-talet så utvandrade kanske till och med uppemot en tredjedel av Sveriges arbetsföra befolkning till USA därför att man svalt. Och bara några generationer senare, redan före andra världskriget, så var Sverige med de andra nordiska länderna i topp när det gällde välbefinnande, demokrati, industrisamhälle. Hur lyckades vi med detta? Handlar den boken om. Och mycket där, hemligheten, det är vår personliga inre utveckling. Att kunna hålla den här utvecklingen. Och sen inte minst en bok på svenska som kom ut förra våren som heter Världen vi skapar. Som behandlar just det som jag kommer att prata om nu. Och jag kommer använda nu ungefär 20 minuter till att försöka verkligen zooma ut på innovation och samhällsutveckling. Och titta på innovation extremt brett. Den här boken till exempel beskriver jag hur vi i samhället har uppfunnit sådana saker som religionen eller marknaden. En massa saker som vi tar för givet idag är ju i själva verket mänskliga uppfinningar och skulle kunna vara väldigt, väldigt annorlunda. Säga att det är viktigt att komma ihåg i de här sammanhangen att det är lätt att fastna i alla världsproblem. Särskilt när jag är ute och pratar för samhällsentreprenörer som är väldigt fokuserade på samhällsproblem eller miljöproblem. Men det är viktigt att komma ihåg att vi faktiskt här idag lever i våra förfäders utopi. Den här bilden är precis 100 år gammal. Det här skulle kunna vara min farfar som står där. Det skulle kunna vara våra morfar eller farfar som står här. För 100 år sedan så såg det ut så här i Europa. Och vad vi då drömde om på den tiden. Man drömde om materiell tillväxt, man drömde om sjukvård. Den teknologiutveckling som vi har sett under de här åren kunde man inte drömma om. Även de fattigaste delarna i världen idag. Så 90% av världens befolkning lever idag under förhållanden som skulle vara en dröm för de som levde i Sverige för kanske 100 eller 150 år sedan. Och det som har åstadkommit den här fantastiska utvecklingen, det är ju såklart teknologiutvecklingen. Det är teknologiutvecklingen som har tagit oss ifrån den här världen upp till den här världen idag. Men baksidan på det här, det är ju att samtidigt så har vi skapat en mängd problem för oss själva. Jag har problem med den här klickaren här. Den, idag till exempel så dör det fler människor utav att äta för mycket än att man får för lite mat. Psykologisk ohälsa är ett jättestort problem i Sverige och på andra platser. Finansmarknader som kraschar, global orättvisa. Våra politiska system verkar inte heller riktigt hålla. Vi känner oro och när vi känner den här oron så blir det väldigt lätt att vi vill sluta oss in i mindre grupper. Att vi vill gå tillbaka till någonting som vi tror fungerade en gång i tiden. Men då glömmer vi ju den här teknikutvecklingen. Det finns ingen möjlighet att gå tillbaka. Men idag då, så kan man säga att nästan alla av mänsklighetens utmaningar idag är skapade utav oss själva. Och då kommer frågan, var kommer då de här utmaningarna ifrån? Och då menar jag att det finns egentligen tre väldigt klara anledningar till det. Den första anledningen, det är att vi har under mänsklighetens historia i princip levt i en miljö som har varit konstant. Hela vägen ifrån stenåldern och fram till
för kanske 100 år sedan, så föddes vi, levde och dog i samma miljö. Våra barn kanske inte var jordbrukare som jag själv och som farfar. Mina barn kanske flyttade till stan och blev industriarbetare. Men varje person i alla fall kunde leva i en och samma miljö under hela sitt liv. Men nu som ni säger här, så redan idag så har ju ni själva levt genom ett antal olika världar. Och våra barn och våra barnbarn kommer att leva i en värld där vi har en konstant förändring. Så vi måste lära oss att leva i en konstant förändring. På samma sätt så har hela världshistorien för mänskligheten varit karaktäriserad av brist. Våra hjärnor är inställda på konkurrens och bristvaror. Medan nu med teknologisk utveckling, som är lite tur, går vi in i en värld av överflöd. Kanske för mycket överflöd av mat och kläder och alla prylar. Och det här överflödet som ju för egentligen för mänskligheten skulle vara så goda nyheter, det ställer i sin tur till problem. När vi har det tredje problemparet här, där vi går ifrån någonting som vi skulle kunna kalla för en empty planet. Där mänskligheten var en liten, liten del av en stor, stor, nästan tom planet. Och vi kunde ta så mycket naturresurser vi ville till vår grotta, använda dem och sen kunde vi slänga avfallet utanför grottan utan att det var något problem. Men nu istället så pratar vi om att vi har en full planet. Redan idag så använder vi 1,5 gång våra naturresurser. Och om 10 år så kommer vi förbruka 3 planeter. Och den stora utmaningen, det är att våra hjärnor skapades i den här miljön. Och nu med samma hjärna så ska vi försöka leva i den här miljön här uppe. Är det någonting som överhuvudtaget är möjligt, kan man fråga sig. Som tur är så har vi inte bara våra biologiska hjärnor, även ifall de är plastiska och kan utvecklas. Men utöver hjärnan så har vi vårt medvetande. Och om hjärnan är vår hårdvara så är vårt medvetande vår mjukvara. Och den har förmåga att utvecklas. Vi kan uppgradera vår mjukvara. Vi kan få till ett mindshift. Och det är det vi står inför. Och det är det vi måste göra. Men också vårt samhälle. Vårt samhälle går att utveckla. Och det är på det sättet som vi människor kommer förhoppningsvis att klara den här övergången. Ifrån brist, en tom planet och en konstant omgivning in i den här turbulenta världen. Men det kommer inte att bli lätt. Och det här kommer ställa jättestora krav på både oss som individer och också som samhälle. Om vi börjar bara titta lite grann på individnivån, så pratar vi på Stiftelsen Ekskäret om att vi måste utveckla 5 stycken som vi kallar för super skills. För att som individer, som medborgare, men också som entreprenörer och innovatörer ska kunna klara av att hålla den här ständiga ökade komplexiteten. Och vi lite skämtsamt kallar vi de här för super skills for the 21st century. Och den goda nyheten med de här skills, det är att de här går att utveckla. Den dåliga nyheten, det är att man kan inte bara lära sig de här på skolbänken. Alla de här skills krävs det som psykologer kallar för ett transformativt lärande. Och de här 5, väldigt snabbt då, det handlar om att kunna få till en större öppenhet inför allting som händer. Att ta in verkligheten som den är och kunna förhålla sig till den. Och det är ju någonting som alla som innovatörer, alla entreprenörer vet. Att vi måste ta in världen som den är, våga se världen som den är. Och vara öppen inför den förändringen. Sen måste vi ha en förmåga att kunna skapa mening i den här världen. Och ju mer komplex och snabbrörlig den här världen blir, desto svårare blir det att make sense av världen. Så meningsskapande, se de större mönstren. Igen någonting som entreprenörer och innovatörer måste kunna göra. Men som i dagens värld, alla människor måste bli bättre på. Vi måste söka fler perspektiv. Vi måste kunna se världen ifrån andra människors perspektiv.
synvinkel. Vi måste bli självledande. Vi måste komma i kontakt med och utveckla vår egen inre kompass. Förr i tiden när vi levde i en konstant värld så kunde vi hitta regler. Vi hittade dem i Bibeln eller i Koranen eller i samhället. Eller till och med bara i företagen. Det gick att driva ett företag med regelböcker. Det funkar inte längre i den här föränderliga världen. Idag måste vi själva kunna leda oss själva och vi måste kunna vara i kontakt med våra inre kompasser och med våra inre värden. Och sist men inte minst så handlar det om att utveckla våran medkänsla och våran empati och kunna sträcka ut den ytterligare. Att kunna sträcka ut den ifrån den lilla gruppen, ifrån vår familj eller ifrån våran tribe till att omfatta hela landet, hela kontinenten och hela världen. Trots att våran instinkt kanske säger till oss det motsatta. Att när det är så här osäkert och jag inte vet vad som händer med mitt jobb och vad händer. Att jag då istället reagerar med att jag stänger ner min medkänsla. Jag tror att alla de här kriserna som vi ser i världen runt om oss idag inte är olika kriser. Jag tror att de är symptom på en och samma metakris. Och den metakrisen, den handlar om den kompass med vilken vi navigerar världen. Det handlar om de glasögon som vi har på oss. Den linsen som vi ser världen genom. Den linsen behöver vi med jämna mellanrum som mänsklighet uppdatera. När teknologiutvecklingen går snabbare så måste man uppdatera den oftare. Senaste gången vi uppdaterade den ordentligt gemensamt, det var för 200 år sedan, 250 år sedan, i samband med upplysningen. Då gick vi från ett gammalt paradigm som kom ifrån medeltiden, som kanske stod på sin höjdpunkt någon gång på 1400-1500-talet, men som sen med teknologiförändringar, inte minst tryckpressen, gjorde att det här sättet att se på världen inte höll längre. Vi fick franska revolutionen, vi fick Napoleonkrigen, vi fick total oro i Europa och i västvärlden under kanske 100 år. Men ur den oron så föddes någonting nytt fram. Och det nya, det kallade vi för moderniteten. Det var ett nytt sätt att tänka. Vi lämnade det religiösa, dogmatiska sättet att se på världen. Och vi började se det med ett rationellt, vetenskapligt perspektiv. Nu så är det kanske just den linsen som har varit så framgångsrik och som har gett oss allt det här som vi har idag utav modern sjukvård och överflöd. Men det är kanske just den linsen som nu håller på att ta död på oss. Så nu är vi kanske dags igen att byta glasögon. Och då, med ett nytt mindshift, och då är det gamla paradigmet, det är moderniteten. Som här i Skandinavien kanske stod på sin höjdpunkt på 70- och 80-talet. Och som sen med teknologiförändring, den här gången så internet. Förra gången var det tryckpressen och mycket annat. Idag är det internet och mycket annat som gör att det sättet att se på världen, se på oss själva och se på samhället som har varit så framgångsrik nu inte funkar riktigt längre. Och det är det som gör att vi ser alla de här politiska oron och psykisk ohälsa och allt det här. Och då är frågan, vad är det nu då som vill födas fram? Vad är det för nytt sätt att se på världen som vill födas fram? Och hur kan vi navigera den här övergången? Och vilken roll har vi som entreprenörer och innovatörer i den här övergången? Jag tror att vi är i ett mycket kritiskt skede just nu. Om 10 år kommer världen igen att vara totalt annorlunda. Men världen är inte på autopilot.
Utmaningarna som vi har och möjligheterna har aldrig varit större. Men det stora samhällsskiftet vi ser början på just nu kan gå åt olika håll. Och tyvärr så är både en politisk katastrof och en miljökatastrof inte uteslutna. Och det är här jag tror då att vi som innovatörer har en jättestor roll att spela. Både när det gäller miljömässig innovation och lösa problemet med att vi lever över våra miljömässiga tillgångar. Men också när det gäller att hjälpa till att hantera den här konstanta förändringen. Och att hantera det faktum att vi går ifrån en värld karaktäriserad av brist in i en värld karaktäriserad av överskott. Innovation kommer då att spela en avgörande roll. Självfallet så kommer det vara teknisk innovation som lägger grunden för det nya samhället, för det nya överflödet. Men också affärsmässig information. Vi pratar cirkulär ekonomi här de här dagarna. Cirkulär ekonomi i alla dess former. Och det är den cirkulära ekonomin och andra miljöinnovationer som kommer att hjälpa oss att leva i en full planet. Men också, får inte glömma, innovation av organisationer och ledarskap. I en sån här ständigt föränderlig värld, så här snabbt föränderlig värld, så kan vi inte förlita oss på de gamla organisationsformerna. Vi måste jobba mycket mer med självorganiserande organisationer och vi måste som ledare i sådana organisationer utveckla ännu mera utav våra superskills för att kunna hålla den komplexitet som det innebär att verka i självorganiserande organisationer. Sist men inte minst så handlar det också om innovation utav samhällssystem. Marknaden kanske måste återuppfinnas. Marknaden är gjord för en värld i brist där utbud och efterfrågan möts. Finns det ett överutbud? Finns det en abundance utav arbetskraft och finns det en abundance utav varor så kommer marknaden inte fungera som allokeringsmekanism. Demokratin som vi har sett är under hot. Hur kan vi återuppfinna demokratin? Så vår tids största innovation just nu kanske inte är en teknologisk innovation för att rädda tillväxten och rädda jobben. Vår största innovation idag, i vår tid, är kanske miljömässig innovation och samhällsinnovation som kan hjälpa oss att leva på en planet där vi alla kan känna mening, känna att vi kan tillhöra, kan känna att vi kan bidra. Men kanske att vi också inte behöver slita 40 timmar i veckan, den största delen av vårt liv. Hur världen kommer att se ut om 10 år, det hänger på oss. Det hänger på oss innovatörer. Det hänger på oss teknikinnovatörer, det hänger på affärsinnovatörer, organisationsinnovatörer och samhällsinnovatörer. Vilken värld vill ni leva i om 10 år? Vilken värld vill du leva i om 10 år? Vad blir ditt bidrag till den världen? Vad blir ditt bidrag till världen som vi skapar? Tack så mycket. Tack. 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 Tack Thomas. Tack. Oj, tack, vilka tankar du drar igång. Ja, det här var. Hos oss alla, eller hur? Står vi redo? Något som var väldigt spännande i sista bilden, det är att du säger innovatörer, inte innovationssystem. Mm. Någonstans så går det igenom en röd tråd här som handlar om individen. I en exposé som gör att vi kanske till viss del kan bli lite rädda ibland. Men ditt why upplever jag ju ligger i möjligheten att påverka och förändra. Kan du säga någonting mer kring individens roll i de här stora komplexa förändringarna där individen egentligen blir så liten? Mm. Mitt huvudbudskap är ju att ska vi klara den här övergången
så är det inte bara systemen vi måste förändra. Systemen är jätteviktiga. Det är systemen som håller oss i den världsbilden som vi är i idag. Och jag vet inte vem det är som har sagt det, om det var Einstein eller om det var Buckminster Fuller som sa att om du river ner en fabrik men har kvar det mindset som byggde fabriken, så det enda som kommer att hända är att en likadan fabrik kommer att uppstå. Och lite grann på samma sätt är det med de här systemen vi har idag. Att vi kan prata väldigt mycket om systemförändring och systemskift. Men om vi inte först skiftar vårt mindset så kommer vi egentligen bara röra om i grytan och vi får ett nytt system som fungerar och ger i princip samma sak. Så den riktigt stora förändringen, det är ett mindshift. Och det här mindshiftet, det är kollektivt. Det är vad vi lär oss i skolan, det är våra tysta antaganden, det är det vi inte ifrågasätter. Så det här måste ske på något sätt, på ett kollektivt sätt, precis som det gjorde när vi gick ifrån religionen in i upplysningstiden. Men all sån här förändring börjar hos individen. Så att jättestort fokus på att det är systemen som måste ändras, men förändringen måste börja hos individen. Och där måste vi alla ta ansvar. Och varför det är så kul och viktigt för mig att få prata här idag, det är ju att faktiskt de flesta människor är av naturen inte förändringsbenägna. Utan där är det ju vi innovatörer och vi entreprenörer som måste gå före. Det är inga andra som kommer att göra det här. Det är lätt att tänka sig att det finns några andra där ute som ska fixa våra utmaningar. De sitter nog inte här, tror jag. Nej, och de finns inte där borta heller. Nej. Utan det är vi. Vi kan inte lita på någon annan, utan vi måste axla det här ansvaret. Och det tycker jag är jättekul. Och då är ändå glaset ändå halvfullt då, snarare än halvtomt i den här utmaningen, i din värld. Har vi chans att påverka? Har vi chans? Hinner vi? Ja, det är det som är den stora frågan. Ja. Det är precis det som är den stora frågan. Därför att den här typen av mindshift, det är någonting som sker egentligen över generationer. Och jag tycker jag kan se i mina barn som är i början på 20-talet, 20-årsåldern, att den nya generationen nu kommer med ett nytt mindset. Och det är jag jätteglad över att det händer. Men där är ju frågan. Det kanske då är åtminstone 20 år innan den generationen sitter i riktigt ledande positioner. Och har vi 20 år på oss? Så jag tror vi måste jobba på båda de bitarna. Vi måste jobba på det långsiktiga mindshiftet och inse att det är en jätteviktig process att understödja den och leva det mindshiftet som entreprenörer. Men sen måste vi samtidigt inne i det existerande systemet titta på hur kan vi ställa om inom systemet? Hur kan vi bli mer cirkulära imorgon och inte vänta 10 eller 20 år? Lite grann bygga flygplanet medan det, eller det klimatsmarta flygplanet medan det är i luften, ja, då, helt enkelt. Precis, vi har inte tid att landa. Vi gör det parallellt. Hjärtligt tack för att du kom hit, Thomas. Du ska få med dig en fantastisk fin present som alla talare kommer få, men Thomas kommer få den lite mer officiellt. Stickad här lokalt i huset av Textilhögskolan i Borås, i ull. Jag tar upp den så du får se, så du kan ta med dig hem till London. Titta. Tillbaka. Oj, oj, oj. Fantastiskt fin. Gjord lokalt i huset. Titta vad fint, va? Tack. Utan restprodukter. Hjärtligt tack för att du kom hit, Thomas. Tack. Tack. Tack så mycket.